mysigt, va? Kära vänner, jag har faktiskt en gåva till er. Oj, vaha. Det är nämligen så här att jag har trillat på näsan några gånger i mitt liv. Och jag har problem med balansen, som ni säkert har märkt om. Jag har käpp. Men de här ser så tråkiga ut. Så därför så kommer ni få en uppgift med detta. Ni får käppar som ni ska pimpa. Pimpa din käpp. Det finns en liten pyssellåda här med färger och saker som man kan använda. Så det är bara att frossa här. Jag vet att när jag själv hade ramlat med näsan i asfalten, då tyckte de på rehabcenter där jag går och tränar att Louise, ska inte du fundera på om du ska använda käpp eller rullator eller någonting? Liksom. Så fick jag låna en landstingskäpp och så kom jag hem med den till min man och sa att liksom, jag bara stod i rätt, alltså. För det handlar så mycket om identitet, liksom. Så du gjorde min man och det tyckte jag var en fantastisk kärlekshandling. Han pimpade min käpp. Han hängde på massa läderremmar och liksom, och gör en cool, liksom. Någonting som var roligt och härligt. Så jag kunde ha den här käppen som en hjälp. Ett stöd i livet. Så jag tänkte jag ville vända på det där att det skulle vara någonting nedvärderande eller tråkigt på något vis. Utan det är någonting som ska ge kraft och styrka. Det som man älskar med Louise, det är ju att hon har den här sjukdomen men hon går bara rakt igenom den. Och det är ju inte som att hon liksom inte vill beröra det heller, men jag förstår henne att hon kanske inte vill att det ska handla om det hela tiden, utan att det ska handla om musiken och karriären och så vidare. Och sen naturligtvis så kan det komma upp. Men min grundkänsla liksom är att ja, jag får en värme för henne att hon bara kör ändå liksom. Men det här var ju ball i och för sig. Nej, den här vill jag ha. Nej, den här vill jag ha. Nej, jag kan inte välja. Det är med så här pyssel kanske inte är min starkaste sida. Det var fin. Jag tycker glada färger lättar upp tillvaron, eller hur? Ja, verkligen. Glada färger i alla fall. Istället för en tråkig bara silverkäpp. Så. Är du färdig eller? Ja, det är jag. Christers käpp. Alltså. Du har ju bara trött på att få sådana där presentpapper. Ja, men jag tycker det var fina färgerna som gäller. Det är glada färger ihop. Tycker du har varit lite lat? Nej, det tycker jag är perfekt alltså. Den var ju kanske inte så ambitiös. Lite glada färger. Det behövs inte mer, tycker jag.